Alla Sveriges barn och ungdomar har under september månad på Barncancerfondens hemsida kunnat rösta fram vem som får just dem att skratta mest. Några av förslagen har varit Den svenska sommaren, eller Fidget Spinner för alla som fortfarande har en sån, eller Min brorsa Hugo. Men ingen av dem har vunnit, för de som tar hem barnens pris 2017 är Joakim Lundell. Joakim Lundell har fått många följare på ett antal YouTube-kanaler som Jocke och Jonna och Jocke Boy TV. I februari 2017 startade han YouTube-kanalen Joakim Lundell. Tack så jättemycket. Jag är otroligt hedrad, men jag känner att jag inte kan ta emot det här priset för att jag träffade en kille här på galan förra året som var med på inslaget innan, Alexander Falk. Och om jag har vunnit det här priset för att jag har spridit kärlek och glädje, så är det för att Alexander har lärt mig otroligt mycket i livet. Och jag vet inte vad jag ska säga, men jag vill i alla fall ge det här priset till honom och alla andra kämpar där ute på gång som har barncancer helt enkelt. Förlåt, jag kan inte prata knappt. Tack så mycket i alla fall, men det här priset går till Alexander Falk.